Vi har fått möjligheten att undersöka en gård där ägarna berättar om att de upplever paranormala fenomen. Och deras upplevelser väcker många frågor. Min mamma och pappa var här och skötte om gården och då gick dörren utåt. Och sen när de vaknade på morgonen då hade dörren skjutits igen. Sen stod det en stor blomkruka framskjuten framför som kom inte ut. De hade ju inte kunnat ställa dit den. De beskriver att de har sett skepnader som går längs skogsbrynet ute på den stora åkern. Så här typiska kvinnovita klänningar i gestalter. Mitt ute på åkern, ganska nära kanten där borta. De berättar om en man som kommer gåendes på åkern som bara försvinner. Ut genom det här fönstret, nu är det ju igenväxt och grejer, men så har nästan varenda människa i min släkt sett en man i blå jacka. Så att han sprang väl från slutet på häcken där ungefär ner till ladan. Dessutom så finns det en vind som de upplever ett stort obehag på. Och det var en vind som de som barn brukar leka på. En ganska nyligen där min dotter var ute och lekte och så satt min mamma och några släktingar här inne. Och så springer hon bara in och så öppnar hon den här dörren upp till vinden. Hon springer upp. Så ställer hon sig där uppe och så skriker hon. Och så kommer hon inte därifrån. Men din dotter, berättade hon någon gång vad hon hörde eller Nej. hon upplevde? Nej, hon kommer inte ihåg det. Hon kommer inte ihåg det? Nej, hon minns det inte alls. Hon förstår inte vad vi pratar om när vi berättar det. Det har också dykt upp en kvinna från ingenstans som knackar på altandörren. Det var fotspår upp vid trappen och sen fram till dörren bara. Det var ingenting tillbaka utan det var bara liksom hit. Som att den där kvinnan då har ställt sig och tittat så här. Vi hade ju sommarstuga nere i ladan när jag var liten. Och det har alltid varit obehagligt. Det var dass man fick gå på då. Fick man springa över gårdsplan här och bort till dasset. När man kom kanske hit så började man springa. Man vill inte ha åken i ryggen. Så tillbaka gick det mycket bättre. Men upp då var det fort upp. Och det är samma min pappa kanske hållit på att mecka med bilar eller fixat någonting. Då sitter han aldrig med ryggen mot åken. Men han åkte traktorn här och så såg han poängen. Ja, alltså åken här fortsätter ju mellan skogsdungarna där. Där åkte han runt och plöjde och dona. Och sen så stannar han traktorn och vinkar för han ser ju sin granne. Han stänger av och kliver ur och då är inte Åke där. Men Det är exakt samma ställe som han vid det tillfället och senare tillfällen har hittat föremål på den åken. Så gamla yxor och verktyg och sådär. I ladan är det ett stort obehag och det finns oförklarliga dunsar som kan dyka upp när som helst. Det är jätteobehag när man är här själv. Man både hör och känner och man vill härifrån. Här är det nästan som att någon tittar på en och så vill man gå. Men innan vi startar utredningen nu, se till att gilla klippet, prenumerera på kanalen och kommentera. Skriv vad ni ser, allting. Och ja, nu kör vi. vi se om det är någon som har flyttat på sig. Vi börjar här, Niklas. Ja, kolla där i. Mynt. 4 stycken på det bordet. Mynt. 4 stycken på det bordet. Jag måste bara räkna med, för jag vet att det var 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hallå? Nej. Där är det. Har du rört dig på kvällen? Ja, säg ja. Ja. Ja, det gjorde det. Ja. Okej, hoppas det. Koklockan. Den är i mitten fortfarande på den här. Den här ska ju få komma till museet sen. Exakt. Där ligger mynten också kvar. Okej.
Men vi har ju kameror på allting, vi ska gå igenom allting. Men innan det så måste vi hämta våra rörelsekameror ute i skogarna och lite andra saker som vi har fångat något med dem. Det är 2, då har vi 3 kvar att hämta då. Ja. Så vi ser om de här fångar någonting. Det vore intressant, de har perfekt vy över. Så vi ska titta på dem sen när vi kommer in. Vad är det här för någonting? Eller? Tand, största tand man sett. Ja, men tänk dig en höntand på Då? en björn eller... Valross. Vad är det här? Ser inte ut som ett tand. Kolla. Har vi någon annan sten att ta bort lite? Känns som att det är ganska... Jag vet inte. Lite annan sten där kanske. Den ser ju ganska Den. lika ut. Om någon kan godkänna den här. Är ko. Ko? Kotand. Kotand. Ja. Men tänk om det var bläckfisk. Ja, det hade varit coolt. Jag kollar igenom nu alla återkameror, alla rörelsekameror. Ja. Vi kanske hade fångat något riktigt bra. Men det var ett rådjur. Ja. Alltså det var en sån cool rörelse precis framför kameran. Men det var ett rådjur, ett så naturligt fenomen som gick förbi här. Så det var inget konstigt. Ganska bra bild på ett rådjur alltså. Ja, det är ju ascoolt. Skulle vara coolt om någonting hade varit på Ja. rådjuret. Men, och sen försöker man ändå titta så här, för den aktiverar ju ändå kameran. Och då tänker jag att det kan ju dyka upp någonting annat efter. Ja. Och sen har jag ju även tittat igenom allting när vi står framför kameran också. För det kan ju dyka upp någon annan som står i skogen och sånt. Det är ingenting där. Nej. Och jag har också analyserat övervakning, men det kan vi kolla på sen. För då, vid ett tillfälle så lyses det upp i skogen längst bort och de pratar om den mannen som går. Mm. Men när jag tittar nu så synkar det med när den här går igång. Så det är IR-ljuset som vi får på den kameran. Men är det långt in i skogen? Ja. Men är det då det här rådjuret går? Troligtvis. För vi har 2 stycken, en annan gång är det en insekt som är väldigt nära som trycker igång. Ja, okej. Så att ingenting tyvärr. Nej. Har du hittat några ljud då? Nej, ja, det var mycket sättningar i huset och sådär. Men det är någon grej som... Det är en duns, men jag vet inte om den hörs så bra, men det är det här ljudet. Det låter som någonting flyttas. Ja, och Men lite tydligt. ljudupptagningen är... Det står precis här. Okej. Så det låter som att det kommer mer från köket. Ja. Kökets del. Vi har ju den där kvinnan som har gått upp och ställt sig. De har ju fått fotspår och de har sett en kvinna. Ja. Och då får vi det här. Det här är fönstret. Nästan som en knackning alltså. Donk. Så det är ju rutan. Sen är det mycket knäppningar och sånt. Mm. Men jag trodde jag hade fått något riktigt bra, men det var en fluga. Och så landade den på den. Mm. Och de sticker ut så, och är flugan satt sig. Så ingenting på ljudet speciellt där och ingenting på återkameran. Men vi har ju kvar övervaket, ska vi gå och kika i köket då? Men det är någonting som är intressant med det här. Vi har ju alltså fönstret, låter från fönstret, kvinnan. Vi har ljud i köket. Viktor står i köket, så det ska vi också titta på. Och han känner som spindelnät vid örat. Mm. Och när han börjar känna efter där, då hoppar det ner till på armen. Så han står i köket framför övervakningskameran, vi ska kolla på det. Mm. Och så sitter Johan här och jag lurar honom på så tittar på honom med stora. Han bara jävla smäll från källaren. Så de 2 tidskoderna ska vi också kolla på. Okej. Här är det ju ut mot själva åkern då. Och här, där blinkar det till en gång. Stängs det av. Och sen går det igång igen. Men tittar man på längden, hur länge IR-ljuset är igång, så är det i 1 minut. Och det är exakt så länge som återkamerorna spelar in. Är det då insekterna där? Ja, för jag har dubbelkollat med själva. Det här är i ladan. Och här, det var ju det deras, de hade ju stuga i ladan. Ja, just. Nästan som att någon slår på någon maskin nästan. Något sånt. Eller en dörr. Eller en dörr. Är det dörr där? Jag tänker nog låsa upp dörr. Jag tänker också det, men vi kollar 03:40:13.
ganska långt. Och det låter igen som att det är någon. Ja, och ingenting rör sig. Nej, jag försökte kolla vad är det som kan vara så här. Jag tänker hit måste jag gå ut och se om vi kan återskapa det. Om det är en dörr, för det låter nästan som att någon försöker öppna en dörr. Vi gör så här, nu kollar vi upp vad Johan hörde. Han hörde en smäll ner från källaren. Då ser vi om något som flyttas där. För vi sitter ju på övervåningen. Jag har ju hörlurar på. Jag sitter och analyserar så jag hör inte det han hör. Men han blev väldigt tagen av det. Vad fan var det? Vad fan var det? Vadå? Det small från källaren. Helvete vad det small. Ja, jag fick det på övervaket då. Helvete vad det small. Nu är det? Ja. Vad är det Viktor? Nej, vad hände? Ja, men det var ju smällar, men ingenting flyttade på sig. Nej, precis. Ingenting. Allting är exakt likadant. Så ingenting ramlade eller någonting. Men en smäll kom härifrån någonstans. Ja. Okej. Du får lite koll på sen då. Och sen? Vi ser när... Här är Viktor i bilden. Där är reaktion. Jag kollar upp i taket. Jag ser vad verkligen att du kollar upp. Och så är det på armen också så det är ju... Det ser lite sjukt ut. Ja. Alltså ingen reflektion på någon spindelväv eller något sånt där. Jag tror du tar upp telefonen här också till och med. Och börjar lysa. Ja men coolt, vi får kolla här också. Här kan man hotspot här med om det är någon form av beröring här. Ska vi gå ner i källaren och bara dubbelkolla en gång om det är någon vinkel eller någonting, om det är någon förflyttning där nere. Och sen gå ut till ladan och bara kolla det där ljudet och vi kan hitta det. Ja. Det var en ganska hög smäll. Och det är här de känner mycket obehag i den här korridoren. Så. Men det är ingenting som har ramlat ner, eller hur? Och det var ganska redig smällen då. Det är de här gamla verktygen från... Det är ingenting som har... Inget har ju ramlat. Det hade vi ju sett om det hade varit något på golvet. Ja, det... Vänta nu. Vänta nu. Gick jag in i spindelväven? Det var som att de tog mig på handen precis här. Hallå? Vart kom det från trappen eller vad var det? Jag vet inte om det är som... Fan, har jag spindel eller någonting? Alltså... Nu är det på den handen. Nu är det på den handen. Kan du ju som en lampa. Nu är det som att... Är det på händerna eller armarna? På händerna. Här på handen. Nu känner jag här igen på handen. Men det är inget. What? Men det är på båda händerna. Jag känner ju som att det vandrar på båda nu. Nej, jag ser ingenting. Ser du då, Viktor? Nej. What? Det var precis som jag gick in i spindelväv. Och så gick det här och sen när jag hade andra handen upp så gick det på den här sidan. Det är ju lite gammal spindel. Fan, nu känner jag på benen. Är det på benet? Va? Ja, nu fick jag värsta rysningen här. Det här är ju intressant också. Bara, för det är ju hennes morfar, nej farfar. Varför? Som har grävt ut hela den källaren för hand. Ja. Vad sjukt alltså. Det var... Man vill ju gärna känna, för man känner igen spindelväv i det här. Ja. Men det är ju konstigt att man inte ser kolla här bara ryser här inne. Coolt. Tack så mycket om det är du som är här då. Men säger du, ska vi göra så att... ska jag gå ut i ladan? Exakt. Och du sitter och lyssnar och så försöker vi återskapa ljudet. Så får jag walkies och ropa bara. Ja, vi testar. Så går vi ut, Viktor. Okej, med kom. Ja. Nu är jag framme vid dörren och börjar dra i den så du vet. Ja, jag ser. Ja, kan vara. Är det för där? Då är det någon som rycker antagligen. Men det är ändå inte det.
Jag provar att gå in istället. Prova gå in i rummet där och så prova ta det handtaget som är där. Jag testar dörren in hit då, så du har koll. Wow, vänta, jag fick beröring här nu. Vänta Rick, jag måste bara kolla. Det är som att något gick in i spindelväv här. Någon som rörde mitt öra typ när jag stod här. Nu kommer det tillbaka igen och vi känner som, även på armen. Ingen spindel, det är sjukt. Alltså det är som att någonting rör armen, men jag ser ju inte någonting av det. Först vid örat och nu vid armen. Ja, tack så mycket. Fortsätt. Vi kommer tillbaka hit sen. Ja, det kanske är det också. Det är närmare. Ja, så det kan, vet du, det här är nyckeln in till den här dörren, vet du. Och de sa ju att grannen som bodde där borta, han som dog, han gick ju alltid ner hit. Och in hit. För här var det djur förut, innan de byggde om här. Så här är nyckeln och kanske hålla på att vrida om lite och... Låter det bättre? Låter det närmare? Det låter mycket närmare. Jag går in här också då. För kameran är ju där. Och här är vi en till dörr. Det ljud är det inte. Nej. Kanske, nu har vi spelat in ganska många ljud. Det är nästan att vi måste spela in ljuden och lyssna på dem. Det är jättesvårt. Ja. Men jag menar så här, det ljudet är ju jättehäftigt och det fanns ju, alltså det var flera källor längre bort som lät. Så när det kom för nära så var det inte riktigt det. Jag trodde det var dörren där, men jag tror vi får undersöka den vidare. De här ljuden kanske kommer igen. Jag tycker så här, vi borde bara köra igång. Ska vi göra det? Ja, vi har ändå haft lite det här med spindelväven, vi har haft smällarna. Och mycket beröring redan som vi inte hittar förklaring till. Och, men jag tänker så, jag spelar in ljudet Ja. så vi har det och så får vi jämföra sen när vi går ut idag. Ja. Vi kör då. Vi kör. Då är vi inne här hörni, i huset, i vardagsrummet. Mm. Men jag tänker, någonting måste jag prova först. Mm. Det är ju att de här gestalterna de har sett ute på åkern, eller i skogskanten där. Exakt. Ska vi testa det? Upp med drönaren, kolla lite grann och se om vi kan få någonting där. Mm. De säger ju här att det är ju de här gestalterna som går längst åkerkanten mot skogen där. Och vad passar inte bättre när vi drönar av det där. Så Victor, du får köra och så kollar vi in här nu mot skogen om någonting dyker upp. Men nu när vi stod här precis innan du började prata så blinkar det till rakt fram där. I skogen? Ja. Om vi har någon här nu längst bort där som hör oss. Någon som äger det har sett gestalter gå längs det där skogsbrynet där. Var såg du blinkningen? Typ där du är nu? Exakt där vi. Det var så grymt om man ska få se någon som står. Om vi har någon där borta som vill komma hit, får du jättegärna visa det. Där var något. Inte det då? Ja, det filmar där bra. Vad är det där för punkt? Vad är det för ljud? Under drönaren var det någon värmeprick som var. Den följer efter drönaren, eller? Ser jag fel här?
Det var en ljuspunkt som har gått med där nere. Under drönaren ner till höger. Ser du det ljusa gula som rör sig där? Ja, där borta. Den springer där. Måste antingen ett djur. Den följer drönaren. Stick iväg med drönaren lite. Om du är, var är drönaren? Nej, det är drönaren jag ser. Ja, jag tänkte fel. Ja, okej, nu fattar jag. Det var jag ser här. Så det där är ju det vi ser genom springan där. Ja, just det. Som är... Ja, det är öppningen där. Ja, det är drönaren som jag ser. Jag tänkte följa efter drönaren. Niklas, ska vi testa det? Vad? Om du tar den där andra värmekameran någon, så går jag bort längst dit och ser om någon följer efter mig. Eller går vid sidan om mig. Okej, då är jag här vid skogskanten. Vi ser om vi får någonting på diktafonen här. De gestalter som brukar stå här längs skogskanten. Kan du ropa till mig då? Vilka är ni som går här efter kanten? Kan du visa dig bakom eller på sidan om mig? Kan du komma och röra mig när jag står här? Säg ditt namn högt till mig. Vad är det ljud där borta? Okej, vi lyssnar på det här. De gestalter som brukar stå här längs skogskanten. Kan du ropa till mig då? Vilka är ni som går här efter kanten? Kan du visa dig bakom eller på sidan av mig? Kan du komma och röra mig när jag står här? Säg ditt namn högt till mig. Och röra mig när jag står här. Coolt. Säg ditt namn högt till mig. Det låter som att säga nej. Hör på det. Kan du komma och röra mig när jag står här? Nej. Säg ditt namn högt till mig. Inget namn där. Är det någon som är här? Som kan röra mig? Visa dig bakom mig som en kyla eller som en värme, vilket du vill. Det är som någon andades typ här längre bort. Det är som... Jag vet inte om det fångades på micken, men... Är du kvar här? Jag provar att vara tyst nu. Jag kommer att spela in och så är jag helt tyst i 30 sekunder. Får du säga vad du vill. Stanna där, lyssnar vi. Ingenting när jag inte ställer frågor. Okej, om jag går nu tillbaka här nu. Följer du med mig och visar dig hur du ser ut? Dyk upp på sidorna, allihopa som är här längs skogen, alla de här gestalterna man har sett. Följ med mig nu så går vi till huset. Till den här gården.
Om ni är bakom här, följ med mig nu. Så är ni med hela kvällen, hela natten. I huset, i ladan och ute på åkrarna här. Såg ni något på värmekameran? Nej. Ingenting sånt. Jag försöker kolla om det är något som följer efter, men ingenting sånt heller. Jag försökte få med det också. Fick du någon respons när du var det? Alltså det jag fick det var lite coolt. När jag frågade om jag kunde röra mig, så sa den nej. Okej. Men jag kommer in igen. Ja. Ja, då är vi inne igen nu då. Ja. Jag tänker vi har ändå haft beröringar här. Viktor i köket, du kände av någonting där. Nere i källaren Ja. kände jag av någonting också. Jag har haft smäll. Johan hörde en smäll när vi sitter här. Precis. Det är mycket saker som har hänt ändå. Jag menar, men de upplever ju olika. Tänk dig bara den här lampan som blinkar och har sig. Ja. Ja, också. Det har också hänt. Och det är ju det här fönstret de har sett den här kvinnan. Vi spelade ju in faktiskt att det är någon som knackar på fönstret. Just det. Det här är fönstret. Nästan som en knackning alltså. Bonk. Jag tänker så här. Jag trodde det var någon som stod bakom Viktor. Kolla lite snabbt. Det är en lampa. Ja, jag trodde det var ett ansikte. Det är perforin där. Det hänger ganska snyggt också. Ja. Det ser faktiskt ut då. Ja, för jag har lite ljus i ansiktet precis bakom Viktor, så jag bara att det ser ut som ett ansikte. Ja, det där fick mig att rysa till lite grann. Ja. Men jag tänker så här, vi börjar väl bara utforska. Vi placerar ut lite instrument. Det är ju ändå här de är. Ja. Ska vi lägga en där borta och kanske någon här borta? Ja. Bara se. Vi testar. Det som är så intressant just med det här, det är så många generationer tillbaka som har sett de här. Det har tagit lång tid för att upplevelserna ska ha, vet du nu. Alltså de har ju gått igenom generationer vad de har upplevt här. Men det är ju fortfarande som du säger, barnen kan inte gå ut i den skogen. De tycker det är väldigt obehagligt på dagtid. Allt det här är ju lite speciellt också. Tar man ju bara källan ner här, så har ju själva farfar var det. Jag blandar ihop det. Farfan har, precis när jag började prata om det. Farfan har stått i svält. Ja. Tack. Peka mot oss också. Det är intressant. Och det är där hon står. Ja. Tack för att du visar riktning på var du är. Så där, kan du knacka i fönstret en gång. Du har gjort det i natt. Så gör det en gång till. Men att han också grävit ut allt för hand och gjort källan. Ja. Det är också otroligt. Men har vi någon här som är kopplad till familjen här? Som är kvar i det här huset? Kan ni ju som sagt gå till det som är vid fönstret? Eller, Precis, ni behöver bara gå så här nära. eller tar det vid balkongen? Wow. Tack. Precis. Direkt igen. Vid balkongen där. Sen om ni vill, gör ett högt ljud också. Prova att köra lite kommunikation där borta. Gör det. Så du är här. Upstairs fick jag direkt, Niklas. Aj, jag är uppe. Ska jag öppna dit då bara? Prova det. Om du som sagt, vi pratade om den här vinden som... Ledsen. Det var vimmelkant jag blev. Alltså, Det var som att hela byggnaden dippade till. om du är där uppe, för ägarna säger att det var ett obehag när de var små där uppe. Prova en REM Teddy. Ni som har sett det förut, när man startar den här. Hur många är ni här? Nu sitter den där i trappan. Tre. Hur många Det är är det? 3 stycken här. Son. Son. Mm. Men det är väl han som har tagit efter. Ja, det är ju farfars, det är ju hennes pappa där i så fall. Så det är hans son som har tagit över här nu. Sköt han det bra? Är det nu någonting ni vill säga till han nu? När vi är här? Watch the sink. Sink är väl handfat? Ja, det Eller? kan, ja. Är det någonting med installationerna här han ska se över? Om det är någon nere i källaren kan du gärna komma upp till oss hit. Vi är ju som sagt bara här för att prata med dig.
Vi vill er inget ont. Det är bara att familjen som äger det här nu. Eran son. Era barns barn. Jag vet inte hur många generationer det är. Men de upplever saker här. Är det ni som gör det? Så de känner av det. Säg till mamma vad då? Springer. Springer. Ja, dottern sprang in och sprang upp i och för sig och hennes mamma var här. Är det det du menar? Var det du som gjorde det? Kallade du på dottern upp på andra våningen fast hon inte ville gå dit? Jag ska prova bara sätta mig här och lyssna. Kanske vi kan göra. Bara... Är det någon som står utanför här som vill komma in så knacka på fönstret. Eller gör ett högt ljud var du är. Är du på ovanvåningen? Det kan jag säga att det är inte jättestort där. Det är ett litet rum precis just där. Här borta vet jag inte riktigt hur det är. Det är väldigt lite. Alltså, man kan inte stå upp. Nej. Så att om det är någon där uppe så kom ner för trappen. Det finns en liten nalle som sitter i trappen där. Så rör den. Eller så kommer in i det här rummet. Och rör någon av de här sakerna vi har här. Om du är borta där krukan var tidigare. Som du flyttade på och ställde framför dörren. Är du i den korridoren så kan du ju gå förbi där nere nu i så fall. Verktyg, tools. Det hänger gamla verktyg på väggen där nere i källaren. Om du rör vid ett av dem kommer vi ner till dig sen. Ska säga det är ingen som har varit här tidigare också. Det är det. Ingen har gjort något sånt här. Alltså inga paranormala utredare var det här. Paranormala utredare, inga medium. Nej. Det här är första gången någon får tillgång till att vara här. Precis. I arrived. Ja, du som säger det. Kom in här nu. De här mynten, saker brukar flyttas härifrån också. In till köket. Så du får jättegärna ta någon av de mynten och byta placering på dem. Pray a lot for me. Fick jag i rad. Mm-hmm. Att du ber väldigt mycket för mig. Ja. Vem är du? Kan vi få ett namn på vem vi har här? För vi vet inte pappans namn. Jag blandade ihop det med en annan utredning. Ja, nej, jag vet inte heller. Så. Fick upp ett namn som är Adam. Ingen aning vad det är. Nej. Om det är relevant till platsen. Ledsen igen fick jag upp. Jag pratar om djur. Det har vi också. I ladan har de ju hört. Ja. Är du ledsen över att det inte är en jordbruksfastighet längre kanske? Att det inte är en lantbruk kvar? Är det det du menar? Så här är det också. Ni kanske undrar vart Johan är. Johan är såklart självklart med. Men vi har satt han i bilen så han är inte i den här byggnaden samtidigt som vi är. Så vi inte får något störmoment här. För vi fokuserar väldigt mycket på nu de här ljuden. Vart ska vi pinpointa vart energin är? Och det är lite för trångt för övervakningssystemet är precis i köket. Det är den enda plats vi kunde ha det. Och då sa vi då kan Johan sitta i bilen tills vi klarar det inne. Sen när vi lämnar den här då kommer Johan få sitta här ensam. Men vi kommer lämna med walkie-talkies. Han kommer ju vara liten central för att styra oss åt olika håll. Om han säger att det börjar smälla här inne då måste vi tillbaka hit. Men det är som jag fick upp Grandpa och så fick jag Jewelry alltså i garden. Alltså, Smycke på gården. Ja, okej. Har du tappat ett smycke på gården så gör någonting av de här sakerna du stoppar ut som inte ska vara här. Kan du få någon av dem låta i så fall? Bakom mig här, precis i den här dörröppningen finns det en speldosa. Förlora de sakerna. Den pratar om att du har tappat någonting tror jag. Okej. Det är någonting du har tappat då. Vad är det? Kan du säga jewelry, smycke? Får jag bara göra så här då? Ja. När vi går ut sen så vill jag att du gör det där smycket alldeles varmt eller alldeles kallt. Så ska jag ta med värmekameran ska vi titta på marken. Det vore coolt. Vi kommer inte kunna gå igenom åkern.
Nej, men jag tänker dit du... Alltså man kan ju hoppas att det är en intuition, att det som finns leder dig till någon plats då. Precis. Eller hur? För du ska ju sitta själv sen. Jo, men det är det jag menar. Om jag kan inte gå runt hela åkern. Nej. Alltså det är ju hur stort som helst. Snälla. Please. Ja, jag förstår, men... Jewelry igen. Jag får upp smycken hela tiden. Och det är andra gången och tredje gången jag fick upp det. Men då vill jag... Om det finns några instrument vi har plockat ut här. Det finns en boll. Det finns en speldosa. Det finns en antenn där borta ni kan röra vid. Och så den här som tar statiska fält om ni går nära den. Om ni får någonting av dem att gå igång så ska vi leta ordentligt. Efter det smycket. Show position. Visa position. Ja, men det är ju helt otroligt. Det är helt sjukt vilka bra ord. Nu har jag någonting på mitt ben. Är det spindelvävs? Ja, nu kom det på mitt här uppe. Tänk att jag inte haft Det är som att någon håller på så här på håren. Det är någon insekt här. Kanske Var det i nacken nu också? Eller är det mygg runt mig? Ser du något, Viktor? Nej, det syns ingenting. Ja, nu var det någonting. Vi har ju en irriterad fluga inne någonstans med. Ja, det är en sån här då. Jag känner på nacken nu precis. Ja, vi ser ju. Den borde ju dra sig lite mot ljuset. Ja, om annars kanske vi fick något på den där kameran. Om det är något så här mot mig eller om det är... Fortsätt göra sådär. Children stand attic. Nej. Jag bara ryser nu här. Ja, du vet. Är det du som rör? Alltså, håret och benet bara står rakt ut här. Unlock. Vadå? Lås upp. Unlock the living. A children stand at it. Alltså de berättar ju ett scenario du- som har skett här. För de berättade ju att hennes pappa som har det här och hans bror bodde ju där. De tyckte det var jätteobehagligt där uppe. Ja, de bodde där uppe. Men vad menar du med det? Children standing at it. Du berättar, du vet. Thanks. Fånga dem. These were... Vad var de för någonting? These were picked. De här var... Low battery. Titta. Var ska vi titta någonstans? Kommer du visa dig för oss ikväll? När vi är här. Namn Ida kom upp. Finns det en Ida här så vill vi att du kommer hit och pratar om Garden, vi pratar om en ring. ring. Alltså det är jewelry. Ring. Försöker köra. Visa sig. Har vi kvar någon tidigare ägare här? Kanske har byggt det här huset. Har du Melvit? Jag tycker det blir iskallt runt ditt ansikte. Det är som att skägget står rakt ut. Som att jag har något fält runt mig, Niklas. Kom. Har du bara nära mig? Beside, heavy. 23,8 nu. Det var 24 innan. Next to window. Det är där borta. Jag bara ryser här. Eller kan det vara uppe på vinden precis jämte fönstret? I och med att du ändå nämnde nu. Hur ska vi få upp dig där? Hur ska vi få upp dig dit, Victor? Kan du gå upp en bit i trappen? Jag tror nu får jag stå på huk där i så fall. Ja, men det tror jag. Vi måste nästan dra oss dit upp. Vi går det. Vi går upp då. Men jag startar den här också. Med rem. Så begår jag. Please release. Fatta. Det var ett fält redan här. Multiply Jag kan inte gå någonstans. themselves. Kolla. Ett jättestarkt remfält där. Jag kommer nu ändå. Om ni inte vill ha mig upp mig hit så gör ett högt ljud. Jag blir nästan yr. Herregud. Vad sa du? Verktyg. Ja. Screw the tool. Fortsätter det? Ja. Jag tror inte en docka i fönstret skrämde skiten ur mig också. Alltså. Det är hela tiden. Kan du komma gåendes där uppe så vi hör dig i det här golvet? Vi måste testa en diktafon på en gång.
Nu råkar jag stänga av den där med att slå på den. 01 här. Crossover. Konstant 01. Där försvann det. Fick jag på benen igen. Ja, jag kände också här. I örat. Va? Är det spindelbär? Ser du något, Viktor? Jag lyssnar lite. Nej. Det är bara smekt. Inget. Funderar om man ska bara lägga diktafonen här borta in. Och så är vi tysta en stund. Vänta då, får jag bara lägga. Viktor ställer sig i position. Det är lite lågt där, men jag får försöka vara lite hukad. Men jag lägger den. För det är ändå här de har känt mycket obehag här i från hörnet. Så jag kör igång den. Alldeles strax kör jag igång den nu. Tänker där. Får vi kolla. What? Att det var det där. Vet du hur det lät det första? Nej. Kom, vi går ut på vinden, eller vi gömmer oss på vinden. Oj. Precis som jag tänkte säga, den här var det helt tyst och flyttade den här bara. Så det var ett fält precis där. Nu är det borta. Jag nästan testa dra den här i spindelbär bara för att se. Finns det spindelbär också? Där har jag damm. Och damm är där. Du ser, där rör jag det fortfarande. Ja. Men ändå inget utslag. Nej. Så det måste vara mer än det då som rör antennen. Vad säger du när vi får nackspärr? Ska vi gå neråt igen då? Ja. Vi tar ladan då. Hur många är ni här? Precis som jag började prata om. 3. Vem är du? Kan vi få ett namn på vem vi har här? Fick upp ett namn som är Adam. Ingen aning vad det är. Son. Smycke på gården. Förlora de sakerna. Den pratar om att tappa någonting, tror jag. Vi kör en liten scanning bara med den här. Och se hur vi kan se han. Vi ser om han... Alltså ingenting som är kallt. Det är exakt här Exakt. man har sett han med blå jacka. Men någon här nere med oss. Som brukar gå mellan här. Det är ljud från ladan nu. Ja. Det är typ ingen vind ute. Så om du vill visa det så gör det nu framför mig. Okej. Och inget mot den här skogen heller. Nej. Nu ska vi gå in i ladan då. Eller ska vi ställa oss och titta ner mot...
mot ängen lite grann. Se om jag ser någon värmesignatur på åkern. Och det är myntet, smycket. Det här borta de såg det. Kan du komma gåendes här? Det kommer ett flygplan här. Nej, men det är som sagt, jag ser ingenting där så vi stänger värmekameran. Ja. Och jag ser ingenting som är på marken heller som är varmt. Nej. Om nu de skulle visa oss vart det smycket ligger. Men det är ju som sagt, åken sträcker sig, jag vet inte hur långt det sträcker sig. Ja, den är enorm den här åkern. Men vi får som sagt, om det är någonting här i backen som är varmt eller iskallt så kommer vi titta på det i så fall. Niklas kommer gå ut här sen. Ska vi gå in i ladan då? Vi tar ladan nu. Här har du säkert jobbat otroligt många gånger. Så nu har du chans att kommunicera via den här saken som Niklas precis placerade ut här. Plinga i den här. Så det här är klockan. alla dina verktyg som är här. Du har gjort det mesta själv, för hand alltihop. Här finns det ganska mycket gamla verktyg. Alltså det spindelväv hela tiden på händerna när jag går. Är det? Men det är Här har frågan jag. om det. Vänta, håll där. Det är frågan om det är det, vet du. För det, vi ser ju inte dem. Känner det på tummarna. Alltså, det hade jag också. Jag såg ju det. Om det är du som gör det, får den där att plinga en gång. Jag går och scannar här. Jag kör igång avlyssnar samtidigt. Så jag går Ja, bakom. nu var det efter benet. Jag säger det. Det är bra. Rör Niklas där då. Jag ska stå still och se. Här ser jag ju spindelnät. Här ser vi tydligt. Vet du Victor? Det syns i kameran. Eller Här hur? ser det ju tydligt. Det är så det här vi Och det letar är efter. sånt. Nu har jag på handen igen här. Och vi brukar alltid se att det blir som en liten svans efter spindeln här. Och nu rör jag i det här området. Här ser jag att det går ner en till. Ja. Ja. Vi är här. Vi vill kommunicera med dig så att det är någonting med en ring du hela tiden vill berätta. En hög tröskel där. Det här är också ett ställe som kände också stort obehag vid den här silon. Här är det många som känner obehaget. Man gärna inte vill vara här inne. Vem är det som är här? Vem har vi här? Vi står still och ser om de kan göra någonting. Om det är någon som gömmer sig här inne, eller håller till här inne, kan du göra en hög smäll. Ledsen, fick jag. Sad. Är det därför de har energier som går? Vad tänker du? För att de har tappat någonting, de vill ha tillbaka det. Ja, är det därför? Det finns mycket att knacka i här. Om vi har någon som är här. Flytta en bräda. Jävlar. Men det. Jag tyckte det var någon bakom mig. Var det som någon gick där? Ja, det kändes precis som det. För där, exakt där du ser där nu, det är där jag kan prata om att det är jätteobehagligt att stå precis där du är nu, Viktor. Åh fan. Man både hör och känner och man vill härifrån. Här är det nästan som att någon tittar på en och så vill man gå. Är du bakom Viktor nu? Rör han i så fall. Okej. Ja. Ser du där bakom Viktor där? Där nere. Om det är någon som står bakom Viktor, kom närmare oss nu. Om du är nyfiken på vad vi gör. Det är tekniska saker. Du har jobbat med maskiner. Om du är här.
Det är som att det står någonting vid sidan om honom där. På hans vänstra sida. Kom in och så knackade han på huvudet där. Det var lite som på den vänstra, var det nästan som att det kunde ha varit någon som står där. Är du där uppe? Man vill liksom inte trampa fel. Nej. Så man stukar foten. Jag går runt här fortfarande. Om det är någonting Jag är nära. bra. Tack för det. Som ni ser med X5 är ju så perfekt. Jag kan ställa den så här. Så nu står den där. Jag ställer mig här. Så den energin som är nära oss nu. Gå fram till den där saken, så gå till den gröna lampan som är där. Precis där. Alla gestalter som går runt här, alla som är runt på den här gården från alla tider, oavsett vilken tid. Om ni är här nu med oss. Children fick upp det. Om ni är här nu med oss, kom hit och så går du fram till den mätaren där, eller slå ner den mätaren som är där. Var det du, Viktor? Nej. Det kommer härifrån. Någon gick här inne. Jädrar. Någon gick här inne. Gick rörelsedäckaren ner, eller rörelsesensor. Tack! Du får rörelse där nere igen. Alltså du har ju 2 brädor mot varandra. Så här. Kan du göra det en gång till? Tack för det du gjorde innan. Ja, tack, för jag bad ju alla komma hit. Det var någon som gick. Ja. Om ni är här nu med oss, kom hit och så går du fram till den mätaren där, eller slå ner den mätaren som är där. Var det du, Viktor? Nej. Det kommer härifrån. Arg på verktyg. Jag ställer mig Okej. lite. Alltså det där är det mest tydliga jag har hört på På väldigt länge. väldigt länge. Ja, men tänk att någon gör så här. Jag trodde det var Viktor Så som... här. Nej, det var brädor. Brädet. Det var en bräda som flyttades. Som att Viktor lutade mot... Nej, jag trodde någon gick, jag trodde någon kom. Så lät det. Men vi får lyssna, hoppas ljudet fångas upp det. Gör det där en gång till. Flytta en bräda. Det är det sista. Sen lämnar vi det här stället just här inne. Out. Jag vet att vi inte ska vara här. Om du vill att vi ska lämna det här, kan du göra någonting då? Då förstår vi signalen om att du vill vara själv här inne. Eller ska vi lägga en diktafon och bara... Kanske låta den vara där i en minut bara för att bara räcka om vi får någonting här. Men det var... Vad sa du? Det jag hörde var ju typ så här. Ja, det var mycket kraftigare. Jag trodde någon kom. Så, alltså verkligen att någon gick här.
Det får ju analyser visa sen. Jag lägger en diktafon precis på brädan här. Gör det. Jag har lagt en liten sak här. Ni kan säga precis vad ni vill. Ni får flytta på allting om ni vill det också. Men kom bredvid mig här nu och säg precis. Vill ni ha ut oss så säg det. Stoppar den där. Jag har lagt lite bra sen, ni kan säga precis vad ni vill. Ni får flytta på allting om ni vill det också. Men kom bredvid mig här nu och säg precis. Vill ni ha ut oss så säg det. Vad sa du där? Och så. Hittar du? Hittar du? Hittar du? Hittar du? Jag har lagt lite bra sen, ni kan säga precis vad ni vill. Ni får flytta på allting om ni vill det också. Men kom bredvid mig här nu och säg precis. Vill ni ha ut oss så säg det. Jag har ju spelat in ljudet. Mm. Kan jag bara hålla den där. Då ska jag prova att spela upp det här. Det klickande bakom mig är ju klockan tyvärr. Han raderade det. Han drog åt fel håll. Jag såg det blev bara rött. Svårt. Ja. Jag vet inte, ni som tittar, ni som hör här, om ni tycker det låter likadant som det. Prova att klinga med den där korköppna. Va? Den du gjorde precis. Den med kapsylöppna. Vrid på låset. Ja. Det är den. Kanske.
Kanske. Ja, någonting är i alla fall som kanske är kopplat till dörren. Det är ju jätteintressant. Så kameran står ju här. Ljuduttagningen är ju här. Ja. Men så tar ju hela... Och den lät, jag hörde när jag höll på med handtaget där bort också. Ja. De har ju sett en gestalt gå förbi här ute. Real people. Verkliga människor. Ja, vi är verkligen det. Vi är verkliga människor. Människor. Titta poet. Finns det några poetiska böcker här? Bibeln. Så om det är någon som vi pratar med så har vi lagt en sak där vid kylskåpet. Vi behöver bara gå fram till den. Vill ni att vi ska hitta ringen? Något smycke? For me. Ja, för mig. Ja, om det är du som har tappat din ring. Eller smycke. Om du som dog i hjärtattack är här. Kan du gå till det blå pulserande ljuset? Minns när jag gick runt på dagen en tid med henne. Vi fick ju så här med hjärtat. Jag kände av någonting här. Jag fick puls här inne. Visst får man det? Jag kände som hjärtat slog trippelslag. Jag vet inte om du känner någonting. Alltså jag fick så här... kunde som inte ta djupt andetag där ett tag. Jag frågade om någon som hade dött, men då sa jag nej, det visste inte. Men sen fick vi på mail om att herregud, min farfar gick ju bort i hjärtattack här. Så om det är någon som vill prata med oss så finns det en liten grej som blinkar här på kylskåpet. Öl fick jag upp. Ja, det finns öl kanske i kylskåpet, så gå dit och ta en. Tar du en bärs där. Så kom förbi. Ta en öl här. Känns inte alls likadant. Nej. Vi provar med där ute då. Prova. De sågar till till. Ja. Ja, nej. Det är Johan som är Johan. En gång till Johan. Bara för vetskap så har ni en grävling som går precis utanför den ladan nu. Okej. En grävling som går ute. Härligt. Men vad säger du? Ska vi... Vi går och fixar, så går jag och sätter mig på åken och ni går och kör källan. Ja, men precis. Så att vi... Victor, du och jag går ner i källaren då. Ja, vi hör dig. Vänta. Jag skulle precis sätta in kameran. Det är något stort som bara skymtade från skogen. Så jag fucking skit på mig. Ska jag komma med andra värmekameran? Ja, vi kan kolla om det är ett djur eller om det är någonting annat. Vi kommer ner också. Vi går ner. Ska alla vi gå ner hit och lyssna en gång? Hur högt lät det? Alltså, fy fan. Så här bara. Så han hörde det här nu. Var? Det är ungefär rakt ner där i skogen. Vi har ju fan inget mobil. Vänta. Jag ska slå räck på den här. Jag hann inte. Jag fick släppa dem backa. Vet du. Ska vi tysta? Ingenting på värmekameran. Jag ser inget på värmekameran.
Sten. En sten. Den rör sig inte. Nej. Alltså hur högt lät det? Du vet. Var det så? Det är där nerifrån. Fan, jag står ju med IR och ska precis slagit på den. Jag kom ju precis ner här bara, för helvete, det är någon som skjuter åt. Men hade du något ljud på? Nej. Den var inte på. Jag håller på att ställa in. Ja. Har vi någon ljuduttagning ute? Det har vi inte. Nej. Ladan. Jag Närmsta. tror inte den har tagit den. Det är för långt in. Det har mera mick, men jag tror inte det. Det är ofta med att du är nervös, Niklas. Ja, men jag tar ju hellre demoner och skiten och det där. Alltså, helskott. Kanske var ett vildsvin då, tror jag. Ja, Det är det jag funderar också. Björn. Ja, jag vet inte hur en björn Brunstig låter. älg. Älg kan jag tänka mig, men jag kan ju inte djurläten så jag vet faktiskt inte. Sådär då lämnar vi Niklas ute på åkern där. Och Viktor, du och jag går ner i källaren där vi fick massa beröringar. Ska man se om man ser han i bild, man ser han lite grann där. Vaket räcker ju där. Ska man se där. Ja. Vi tar med PRSen. Då har vi någon här så får du jättegärna röra den här jag lägger ut på backen där på golvet. Du får röra oss också. Kor fick jag upp. Kaos. Vi kanske hittade en kotand innan på dagen. Energi. Ja, du kan ta vår energi och röra det som finns där om du vill. Du kan röra iron. Precis, det är en järnpinne på den där så du kan röra den om du vill. Micke, namn till. Om det är någon som brukar gå på den åken, kan du visa dig för mig? Om det var ett djur som grymtade till mig eller någonting annat. Gör det igen. Sitter här på helspänn när man hör de här grymtande ljuden. Jag tror det är djur. Det måste vara djur. Men när vi tittar med värmekameran så finns det ingenting på värmekameran. Det är så jävla låg growl. Men om det finns energier, kom så nära mig som möjligt. Här känner ju familjen att det är en obehaglig korridor här. Got brother. Brorsan är ute på ängen där. Har din bror eller har bror. Om du hör mig, gå ut dit nu och så gör du någonting där framför honom. Så han får se, känna dig. Eller om man kör någon kommunikation, kom igenom det jättestarkt. Det som jag vill att du gör, det är att du kommer hit bredvid mig. Folk har ju sett dig fast det är längre ner. Vet du vart den här ringen ligger? Kan du få den här bara blinka om du vet vart ringen ligger? Tack. Är den här ute på åken? Ska de som äger det här... Där var en riktigt... Där gick en gren av. Jag provar en diktafon här också, får vi se. Har vi någon med oss här i den här mörka källaren som jag står i nu? Är det någonting du vill hälsa till familjen som bor här och har hand om det här?
Kan vi få ditt namn? Du som går här nere i källan. Har du dött i det här huset? Stänger vi. Lyssnar vi ihop här då. Har vi någon mer av här i den här mörka källaren som står nu? Är det någonting du vill hälsa till familjen som bor här och han bor här? Kan vi få ditt namn? Du som bor här nere i källaren. Har du dött i det här huset? Okej. Inget tydligt så. Så den här energin som rör sig här på åkern vet vart ringen ligger. Och tack vare månskenet nu så kan jag se ut över åkern. Och tack vare månskenet tror jag också kan se ifall det är blänk från ögon. Vi tar bort allt ljud och startar spiritboxen. Och så se om man vill säga någonting om den här ringen eller smycket. Vi startar. Om du hör det här bruset, kom nära mig. Vet du vart ringen ligger? Längst bort. Vem är det som har tappat den? Vem var det som tappade ringen? Om du är här nu, rör den som är på backen här, där på golvet. Den här järnpinnen som är där. Du kan prata med via den här också. Kom, gå förbi, du kan röra mig. Du kan röra Viktor där om du vill. Vi är ju här bara för din skull. Ensam. Rör, touch us. Bra, tack. Rör oss, jättegärna får du göra det. Eller om du kan röra något annat här. Knacka på väggarna. Vad i helvete var det? Nej, kom på, jag väntar ju svar på henne. Stäng av den nu. Vi brukar inte ta igång den heller. Så att... Vad var det svaret från henne? Ja, det var de som undersöker det med smycket. Kan den individen som letar ringen, den som letar efter ringen, kan du säga ditt namn? Går du fortfarande här på åkern och letar den där ringen? Ja. Det är det som är kvinnan. Så den kvinnan som har tappat ringen. Har du hjälp från fler att leta? Vi stänger av den här då. Även, det är lite så smygande. Eller? Alltså det är inget kraftigt det vi känner. Nej. Men vi kan ändå inte hitta något spindelnät. Ja, det går inte. Och sen ligger de helt plötsligt så hör vi de där stegen nere i ladan. Ja, exakt. Så det känns ju som att det ligger någonting och alltså man är beredd typ. Mm. Ja, men är det på tårna om det skulle vara... Ja, men jag står här nu, för här säger ju familjen att det är väldigt obehagligt att vara här precis det jag är nu. Man gärna vill gå ganska snabbt här.
Kan inte du lyfta min tröja eller min huva eller gör någonting, någon beröring så vi ser. Jag kan ställa mig så här. Eller om du kan öppna de här dörrarna här. Kan du avsluta det här? Vi kommer ju inte vara här så länge till nu. Så samla all din kraft, all energi och så gör något riktigt stort här. Eller om du tar den ner till Niklas så han får uppleva någonting. Ta folkskriften. Vad har hänt på den här platsen innan bebyggelsen av de här husen? Under. Below. Vad finns under? Goodbye. Jag vill inte att du går härifrån. Kan jag få höra din röst? Den energin som går runt här. Kom tillbaka nu. Är det något som har kommit från husen ner till mig här då? Du sa goodbye. Det räcker. Känns inte riktigt här. Inte på samma i alla fall. Så ska vi gå upp och sätta oss och vänta på Niklas tills han är klar. Får vi se om han får känna något där. Vi fick ingen beröring nu. Ingenting som var när vi var där innan. Har bror. Sa de. Ja. Det är ganska kraftigt. Status fäll på stolen. Runt hit igen. Du som är där i så fall vid den där stolen och gör de där sakerna. Kan du göra ett högt ljud här inne också? Knacka på fönstret där du stannar. Och en knack. Kan jag få se den gamla dam som brukar stå vid fönstret nu? Kom upp till fönstret och vi får se ditt ansikte. Behöver inte vara rädd för oss. Bara visa dig. Vi kan släppa in det här om du kommer fram till fönstret. Så får du komma in. Så vi går och kolla hur det går fan där. Vi ser här i camp 2 lite grann här. Det är sjukt coolt. Tänk om någon tar tag i han där nu. Och drar han bakåt. Eller att någonting kommer och attackera honom. Jag hade tyckt det var kul. Han hade inte tyckt det var så roligt. Men vi hade ju fått en bra vinkel på det. Oj. Det var nog en fladdermus eller en svala eller någonting som kom mot kameran. Jag kommer starta en sak här. Om ni vill säga något till mig så kom hit. Nu startar den. Den energin som höll på här och growla, eller om det var ett djur, jag vet inte. Du sa below. Vad betyder det för dig? Hur många är ni som går här? Vad är det som går här? Du som har tappat ringen, innan du går härifrån och innan jag går härifrån, kan du komma hit och säga ditt namn, du som har tappat ringen? Spännande. Den energin som höll på här och growla, eller om det var djur, jag vet inte. Du sa below. Vad betyder det för dig?
gå här? Vad är det som går här? Du som har tappat ringen, innan du går härifrån, innan jag går härifrån, kan du komma hit och säga ditt namn, du som har tappat ringen? Ja, någonting fungerar. Ja, men då gör jag så att jag ska gå härifrån. Ja, du kom in nu, vad hände? Nej, men nu har mitt mobilbatteri urladdat. Hur mycket hade du innan? När du gick ut? 60% tror jag. Men, och sen Canon-kamerans batteri som var fulladdat var ner på 1%. Va? Ja. Så något dränerade verkligen batteriet? Ja, så det är 15 grader ute så det är inte någon helt på noll här. Helt noll. Jag hörde grenar som gick sönder i skogen. Okej. Men det är ett jädra... Man känner sig ganska utsatt. Mm. För man vet inte om det är paranormalt eller om det är djur eller... Men ingenting som kom mot dig eller ingenting sånt du fick känna? Jag frågade, vet du vad jag pratade om den här ringen? Ja. Och precis när jag ska sätta ihop händerna så byta till... Så jag vet inte om det är jag, men det var så här, vet du som är nära mig här, vet du att ringen är vid grad? Och precis när jag ska flytta den så bara... gick den igång. Så... Ja, spännande, vi får väl se då. Hoppas hur gick det för er där? Lugnt där nere, jag och Victor var ju där. Ja. Fick ju lite grann om att det skulle röra oss, sa den, men sen fick vi upp så Gut Brother. Tänkte jag, du är ju där ute. Jag tänkte att det kanske är någonting nu. Första gången jag känner mig hotad, för jag menar, alltså av djur. Ja, men men jag vet inte vad det var. Allt som vi har fått fram egentligen är ju relevant. Ja, det är det. Alltså, det är nästan det här är ju som att det är ungefär som när vi har haft med ett medium. Ja, nu via verktygen så har vi lyckats förmedla sjukt intressanta saker till familjen. Ja. Med hjälp av teknik. Mm. Och det, på det här sättet tror jag inte vi har gjort det tidigare. Lite grann har vi fått, men nu fick vi det validerat väldigt snabbt. Ja. Mitt under utredningen. Ja, men det jag tycker är så jävla häftigt. Det börjar ju med barnen på vinden, säger han. Children stand attic. Nej. Jag bara ryser nu här. Och sen börjar de babbla om det här, juveler och allting. Jewelry, alltså garden. Och jag frågade också energin när jag körde poltskripten. Och då säger den bara below. Under. Below. Och säger vad menar du med below? Och så bara goodbye. Sen var det helt tyst. Och jag ställde också frågan i spiritboxen. Och så längst bort, sa den. Jag frågade också om ringen. Seriöst, man önskar alltid man ska få se de gestalterna. Ja. Som är utanför vid fönstren. Och det har vi inte lyckats. Eller vad som. Det också, men vi fick ju kanske en knackning. Ja. Och det ljudet var i ladan. Som att någon går. Ja, är den är otrolig. Ja. Ja, men kul. Och som sagt, gillar ni det här, ta gärna nu och prenumerera på den här kanalen. Bocka i aviseringen så du inte missar nästa spökjakt. Gilla klippet. Ja, vi är ju på sjukt spännande ställen och den här resan och äventyret vill du inte missa. Nej. Men nu är det dags att packa ihop och dra vidare till nästa ställe. Ja, absolut.